och välkommen till Gårdspodden. Nu sätter vi igång det andra avsnittet för terminen höstterminen 2021. Linda heter jag, sitter på Trädqvista fritidsklubb och med mig i studion har jag Stella, Marit och Bella. Välkomna! Hörrni, pinsamheter. Ja. Vad säger ni om det? Har ni varit med om någonting pinsamt som man bara kände, åh nej, varför händer det där just nu? Ja, det har hänt. Marit då, vad har du varit med om något riktigt pinsamt? Typ, jag har typ inte varit med om något. Det är pinsamt. Jag kanske behöver tänka på det lite. Har du någon som du har varit... Jag kommer inte ihåg det här. Nu viskar de här. Ja, just det. Det här var... när jag var en gång på skolan. Alltså det här var väldigt pinsamt. Och det var för väldigt länge sedan. Jag tror att jag gick i ettan. Då så... Så lekte vi så här en lek. Det var några personer. Några killar, några tjejer. Och då så var vi... Då var en kille en hund. Och då så... så var liksom väldigt många där. Och då så... Så skulle... Då drog han ner byxorna på mig. Så han bara typ gjorde det där. Så han drog liksom med tassarna nästan bara. Så här, att han var en hund. Men jag hade inte bara... Jag hade inte bara byxor. Så att det var inte så. Men då var det... Det var inte så här jätteallvarligt. Nej, för mig, så här. Men dina byxor åkte ner lite. Eller nej, det var han som drog ner dem. Ja, okay, liksom. Ja. Men han skulle leka hund som hoppar. Ja, ja. Jag tror det. Det var lite med mening kanske. Ja. Men för mig var det inte så allvarligt. Så jag brydde mig inte så mycket. Det var lite men bara pinsamt. Det gäller bara med om ni badar eller någonting. Så eller byter om på stranden. Om man byter om under en handduk och den ramlar ner. Eller något sånt. Jo, alltså när man är på badhus kanske så här, eller hos någon kompis. Då har man typ dykigt och så har typ sin bikini. Åkte ner någonstans. Ja. Jag vet inte hur det som var pinsamt. När jag var hos min kompis och stödde över. Då duschade vi. Och då kom hennes lilla syster in. Så att vi stod så här. Vi stod med... Vi var inte beredd på det. Nej. Så att hon bara kom in liksom. Ja. Så att vi bara... Stod så där. Jag stod liksom så här. Ja. Men det var lite pinsamt. Har du varit med om någonting? Ja, faktiskt. Det här var ganska pinsamt. Det var så här. Jag och min kompis. Vi så här lekte. Så att... vi skulle typ så här sjunga lite så här och sen spelade vi in men så här bara så här vanlig film. Och sen när vi skulle sjunga, precis när vi skulle starta och vi hade börjat sjunga, så pruttade jag lite. Och det kommer med på film. Men det var ingen så här TikTok-film? Så att nej, det var så här vanlig film. Ja, vanlig film. Ja. Men och det var jättepinsamt. Ja. Och hennes mamma satt där och jobbade. Ja, vad kul. Satt hon på möte eller någonting? Nej, hon satt bara och jobbade. Det var kul om hon hade suttit på möte så kom hon med den och bara ursäkta, jag trodde att det var hon. Det var kul. Ja, men pinsamheter finns det gott om. Det händer ju alla. Jag kommer ihåg bland annat någon gång när jag ramlade någon gång och man gick så här på gatan, alltså så här i stan. Och så ramlar man bland massa människor. Du vet, man trampar snett. Det kan jag tycka fortfarande är väldigt pinsamt. Så reser man sig upp som om ingenting har hänt. Fast man har jätteont typ i knät eller någonting. Mm. Det jag tycker är pinsamt. Vad är det som gör... Är det någonting som ni känner, det här skulle jag inte vilja vara med om? För det skulle jag tycka vara jättepinsamt. Vänta, jag kom på en tänk som var väldigt pinsamt. På dagis en gång. Då så hade jag precis lärt mig så här... alltså så här fulfinger av min syster. Men då, jag tyckte inte att det var något där illa menat. Eller jag visste det, men alltså. Men så att då så kom jag liksom, man sitter i olika bord, alltså normalt ju. Men så ibland får man ett jättebra bord som ibland kommer man dit. Och jag var så glad när jag kom till det där bordet sen. För att så här, det var inte så här, alltså det kom olika personer dit varje gång. Och då så satt jag bredvid en person.
Och sen så sa han, kolla, jag har lärt mig så här, jag har lärt mig fullfinger. Och då så sa han, eller hon, ja, det var han, men jag har också lärt mig det. Och då sa han så här, kolla. Och då så gjorde han det mot sig själv. Istället för liksom mot mig. Och då sa jag, ja, jag kan visa liksom ni gör det. Och då gjorde jag det rakt upp. Och då sa han, ja, men då rakt upp betyder också mot en. Då så sa han så här, så här, rakt upp betyder också mot en. Och då så kom en fröken och bara, och vad har hänt? Och, och han bara, ja, men jag, hon pekade fingret mot mig. Och då var jag lite så här, ja, men det var faktiskt inte meningen. Och sen när jag kom hem, då så jag vågade inte jag berätta det. Till sen på kvällen, då så satt pappa nere vid köksbordet. Och då kom till jag till henne och bara sa liksom. Att du ville visa fingret. Men det var ju inte meningen då att visa mot han. Så. Ni är så små då, så ni vet inte riktigt vad allting betyder. Man gör bara som andra gör. Men det är liksom en sak som man kommer ihåg då. Ja, för att du kände liksom att du hade gjort något fel där då. Hörrni, tack för att ni delar med er av lite pinsamheter. Så tjingeling, badring för det här avsnittet.